här avsnittet av Northern Iron Garage. Svampbob bil börjar brinna. Varför tror du det? Det luktar bränt och börjar ryka i bilen. Åh nej! Ben eller Björn killers bil slutar gå. Det går jättedåligt. Bilen funkar inte. Och han hoppar sönder kylaren. Det går jättedåligt, den går jättedåligt. Jag har tankat i gammal sås och den hostar och har sig och smäller. Det går inte fint. Men det är... Då, vad gör man då när den går jättedåligt? Jo, då ger man sig ut på road. Så nu ska vi till Luleå. Yes! Mot Luleå. Hej, hej! Kan du önska oss en bra dag? Ha en bra dag! Tack, tack! Tack, tack! Vad händer, Benne? Det går dåligt. Varför? Ja, min bil går ju fortfarande anus. Det går jättedåligt. Och Simons bil börjar bli brinna. Det ryker när jag kör av 120 så börjar ryka in i kupén. Gött. Nu väntar vi på dem. Nu väntar vi på dem och ser när vi riktigt kommer till Luleå. Vad tyckte du, Marcus? Simon, vad händer? Ja, jag vet inte. Jag tror jag har problem med ljudet. Varför tror du det? Det luktar bränt och börjar ryka i bilen. Åh oh, nej! Jag kopplar ur jorden på basen. Jag tror att det luktar. Jag vet inte. Det lät inte bra. Vad säger du, Angelica? Hur känns det? Det är jävligt. Ja, jag håller med dig. Vi har inte slända kommun. Hur går det, Benne? Det går jättedåligt. Bilen funkar inte. Den har gett upp. Den är inte starta. Vad hade du för problem på vägen hit då? Igår det jättedåligt. Det var bara den går ryckigt. Det räckte ju att trycka gasen, men bara då. Den avgasmäller något så väldigt pang, pang, pang det låter. Går inte att komma upp i över 60, där gränsen. Händerna slutar gå helt. Nu, det är svårt. Ibland när den startar lite grann, det går några sekunder, sen ändå. Det här går inte så bra. Filip! Varför går det inte bra? Han dödde. Nu är Benny in och hämtar bogserlinor. Jo. Han är startklar och lämnar bilen. Ja. Han har jättebra. Ja, men Biltema stängde på en kvart. Var det jobbigt att inte ha någon bogserlinor. Ja, det är jävla sant. Benny, vad har du köpt? 3 bogseringslinor. Och varför? 3! Ja, vi vill ha lite avstånd här. Jag tänkte ungefär om vi hittar en till bil på vägen. Ja. Oj, det var ju bra. Oj, håll i öra. Håll i öra. Nu kör vi. Kom igen då! Kom igen, svänga. Kolla. Det går ju på de här båsen efter. Nej, men han går! Ja, men jag går riktigt jävla bra. Ja, men det går jävla Yeah.
Vad gör du, Nygren? Men jag tänkte sova en stund. Det tar så jävla lång tid för Max att ta sig hit. Ja. Vad ska Max ta hit? Kylare till Benne. Ja. Jag vet inte. Men det, sen din bil havererade var kanske 5 timmar sedan. Ja. Typ 5. Ja. Så alltså mitt fina lilla hopp jag gjorde tidigare, det kostade mig alltså 500 spänn. Jag har inte köpt en ny kylare ens, utan jag fick den levererad än jag hade hemma. Så det var ett dyrt hopp, väldigt onödigt, men... Dessutom var du nykter. Men kul. Ja, precis, jag var nykter. Så det, det gör det ännu värre. Har man inte ens något att skylla på, bara att man är dum. Jo, du har något att skylla på. Du var dum nog att lyssna på Filip Westin. Det är ett varningstext. I fix. Oh, jag har för långa ben för det här. Det går det dåligt. Vad tog du då under? Visst är det trångt? Vad sa du, inte en plåt för fan? Den kommer ju gå sönder. Ja.